Plot. Ett. Två. Kör! Där är de iväg i kvällens första lopp, Svensk Travsports inskolningslopp. Samtliga ekipage felfria den första biten till ledningen nummer 2, Kjell Sjöloke. Första häst i andra spår, loppets favorit nummer 4, Saga Kiro, ryggledaren 1, Versinge Herman. Andra par utvändigt nummer 3, Lia Stubin. Vi har alltså det lilla fältet med cirka 1800 meter kvar till mål i ledningen 2, Kjell Sjöloke. Nu pressar hon utvändigt nummer 4, Saga Kiro, och Jerker Bjurman smyger med ryggledaren, gör nummer 1, Versinge Herman, med som fjärde häst nummer 3, Lia Stubin. Passering 500 meter, 500 meter efter 1.48. Det är bättre fart på loppet nu. Saga Kiro, Jerker Bjurman pressar utvändigt om 2, Kjell Sjöloke, Mats Gällerstedt. Luckan ner till tredje hästen, Versinge Herman, växer och är dryga 20-talet meter. Jerker Bjurman och Saga Kiro pressar vidare och övertar ledningen med knappa 1300 meter kvar till mål. Vi har hästarna med 1100 meter kvar till mål ungefär. Passering 1000 meter på 4, Saga Kiro 1.41,8. Då har vi fältet med 1000 meter kvar till mål i ledningen. Nummer 4, Saga Kiro, Jerker Bjurman. Ryggledaren 2, Kjell Sjöloke, Mats Gällerstedt. Lucka på 20-talet meter ner till tredje hästen. Nummer 1, Versinge Herman. En par tre längder sen ner till fjärde hästen. Nummer 3, Lia Stubin. Vi har hästarna med 800 meter kvar till mål. Det är nummer 4, Saga Kiro, i ryggen smyger hela tiden nummer 2, Kjell Sjöloke. Fortfarande lucka på dryga 20-talet meter ner till tredje hästen, Versinge Herman. Det är 600 meter kvar av det här treåringsloppet. Saga Kiro, Jerker Bjurman, längden före nummer 2, Kjell Sjöloke, Mats Gällerstedt. Vi har 500 meter kvar. Om trummar på rätt bra det framme nummer 4, Saga Kiro, och nummer 2, Kjell Sjöloke. Luckan ner till tredje hästen, Versinge Herman, växer. Som 4 har vi, då hade vi galopp i ledningen på nummer 4, Saga Kiro. Ny ledare med dryga 200 meter kvar till mål. Nummer 2, Kjell Sjöloke, Mats Gällerstedt. Saga Kiro har hittat benen igen, men det är 10-15 meter upp till Kjell Sjöloke. 100 meter kvar av loppet, Kjell Sjöloke, Mats Gällerstedt. Det är kort bit kvar till mål. Saga Kiro avslutar bra, men det är klart. Det blir nummer 2, Kjell Sjöloke, Mats Gällerstedt. 4, Saga Kiro, 2 i mål, och 3 i mål, 1, Versinge Herman.
Segraren är klar. I kvällens första lopp, Svensk Travsports inskolningslopp, ett treåringslopp. Och segrade, det gjorde nummer 2, Källsjö-Loke. Källsjö-Loke är uppfödd av Thomas Domej och Tina Asplund. Ägare, det gör stall Lappbrun, kommanditbolag i Uppsala. Tränare och körsvän Mats Gällerstedt. Segertiden på Källsjö-Loke 39,0. Och i det här loppet är det hederspris till segrande hästs ägare. Ska vi se om vi kan få ett litet ord med Mats. Vi måste ju börja ladda nu för sommarsäsongen och gå upp på podiet och sånt där. Ställ dig där borta, Mats. Det kommer ju stora grejer framöver nu med juni månad. Ingen bluff. Nej, det blir ju fantastiskt roligt. Kalbosdagen här ser jag verkligen fram emot. Så att, jag har redan anmält Värmforsena till Supersprinten. Så att, jag ska städa av dem, har jag tänkt. Men det kan ju många andra som kan tänka samma sak som jag. Jag gissar att några tänker så. Sleipnerdagen är ju 11 juli, det får ni inte bomma. Och innan det är midsommardag och sen är det trav på våra grannbanor och så. Vad betyder den här årstiden? Jag vet vad det betyder för mig som människa. Den här årstiden när man bor där vi bor. Ja, men det betyder ju allt. Alltså, vore vi inte jämnt, då kunde man inte bo här. Det var ju omöjligt. Ja. Nej, fantastiskt. Och det är mycket lättsammare med hästarna när man är ute. Och, ja, det är helt fantastiskt. Jättekul med sommar. Vad hade du för något som du visade upp här idag då, Källsjö-Loke? Jättefin talangfull häst. Han är lite yr i mössan så att han får polera på det. Men den här kan springa hur fort som helst en kort bit. Så att, om den här lär sig, vilket han lär göra och hoppas åt rätt håll, då blir det här en väldigt bra häst. Enormt fin travare. Det är som en liten varmbloding där. Det är så. Och hur lär man då? Är det bara att delta hela tiden? Är det det som utvecklar och får dem att förstå? Ja visst, jag tror en sån här start och det lyckas och går bra, då det brukar göra mycket. Så att, han kommer, så, och det vart ju ett lämpligt debutlopp. Jag varit väldigt överraskad och Jerkes häst hoppa. Så då vart det ju lite enklare, men det känns som jag vunnit loppet ändå. Du tror det? Jag tror det, för han är så fruktansvärt snabb 100 meter, så att, men man, ja, det vet man ju aldrig. Det vet man aldrig. Hade du också en liten du fick visa din körkänsla i första sväng där? Eller i andra sväng? Ja, då sprang han och bromsade och skulle fara hem. Så att, då fick Jerker leda istället. Så att det var lite spännande, men sen skötte han sig bra. Låter bra. Du, travlivet överhuvudtaget, och hur leker det för Mats? Ja, men det rullar på, så att... Jag har väl 17 hästar hemma och så kommer 3, 4, 5 ettåringar. Så att, men nu är sommaren lite lugnare med antalet häst. Så att, men det är mycket tävlingar istället. Så att, det rullar på. Det låter bra. Du är alltid välkommen till oss här och det här podiet. Grattis till er. Tack ska du ha. Mats Gällerstedt, grattis säger vi. Ska vi se om jag både lyckas intervju och dela ut priser. Vänta Mats. Så är Mats Gällerstedt uppe i sulken igen bakom fine nummer 2 Källsjö-Loke, och vi säger segerdefilering, vinnare, lopp 1, Svensk Travsports inskolningslopp nummer 2 Källsjö-Loke, Mats Gällerstedt.